Hallå, välkomna till runda ett. Vi vill börja, även fast vi kör en trefärdig lek så är vi ganska aggressiva. Okej, okay, när Leas Presence gör faktiskt att vi med hjälp av Voyaging Satyr kan lägga en Daxos runda fyra faktiskt, för att vi kan tappa den här för vitt, antappa landet och tappa för blått. I övrigt suger att vi bara har grön mana. Men vi har också en God's Willing som kan skydda våran Daxos. Så jag tror inte det är en mull. Vi kommer dessutom ha några draw steps på oss. En awkward hand, men jag tror att den har tillräckligt mycket action. För att kunna förhoppningsvis ta oss dit. Jag tror vi inleder med Voyaging Satyr, för den kan eventuellt slå för ett. Forest var nog det sämsta kort vi kunde dra i leken. Så nästa runda kan vi ha God's Willing tillgängligt. Trots att vi inte åker på en Phalanx Leader här. Oj, det var intressant. Så vi kan spela den utan att ha God's Willing tillgängligt. Vi kan ha nästa runda då. Det är inte säkert mycket han kan göra för dubbelvitt mot denna. Om man har en last breath så tror jag han hade använt den på den. Vi kan också lägga en Elias Presence på ett land. Vilket skulle ge oss God's Willing, men... Så jag lägger land och lägger den här. Nästa runda kan jag lägga... Faktiskt fortfarande lägga Daxos. För jag lägger ett land, lägger landet på den, tappar den. Jag lägger den här på ett antappat land. Okej, så vi börjar med att attackera. Och ingen last breath som man F6-ade. Alltid man är lite orolig, man måste lägga planes så att det ska komma en Phalanx Leader. Det kortet är svårt att slå. Ett kort vi inte fick i den här draften var ju Time to Feed, så vi har inte särskilt mycket sätt att interagera med motståndet. Bland annat därför jag är så villig att splasha blått Wingsted Rider. Okej, okay, så innan jag gör någonting annat så ska vi se vad vi drar av den här Leas Presence. Vi lägger den då på ett tappat land såklart. Så nu har vi tillgång till God's Willing om vi vill ha det. Men jag vill ha max information innan jag gör någonting annat. Så den här runden kan jag välja om att spela Daxos eller Wingsted Rider. Vi måste ha inte gjort någonting på tre runder. Så det är mycket möjligt att hans nästa drop kommer vara en gubbe med 3 power. Och då vill jag hellre ha Daxos. Så vi börjar med att attackera. Se vad som händer. Jag tror inte det finns särskilt många instants för de här manan som gör någonting här. Så vi tappar den här för blått. Motståndaren kommer tro att jag inte är klok när jag lägger Daxos från att 4 Forest i spel. Nästa runda kan nog bli rolig med God's Willing. Om motståndaren passar nu så lär han nästan garanterat ha Divine Verdict. Det är faktiskt ganska irriterande kort i det här läget eftersom jag inte kan attackera in i det. Jag vet att jag snackade en del skit om det här kortet i draften, men just i det här läget är det ju bra. Skulle jag ha en bestow-gubbe här. Okej, okay, så jag har lite options. Kan jag lägga God's Willing på Dax och så försöka träffa någonting från min motståndare. Det är lite one shot över det. Jag kommer bara få en möjlighet till. Jag får dessutom en scry. Men det är inget bra play i längden. Skrejen är den just nu.
gör min gardsvilling inte supermycket. Den växer min Setessan Oathsworn. Jag kan fortfarande inte slå igenom min motstånds 2-4. Jag börjar med den här så att jag har regnbågsmaga över här så jag kan göra lite vad jag vill. Så vi börjar med att göra så här. Power 3. Hoppas att jag träffar något gött för morsan. Anledningen till att jag lägger land är också att jag kan ändå inte lägga ett land för motståndaren. Om jag träffar, men man får inte lägga länder med dags. Så att jag förlorar ingenting på att lägga ett land. Så jag protection vitt. Och det här kortet kan vara bra. Jag tror faktiskt att jag tar och behåller det. Det kan vara bra nästa runda. Kan låta mig attackera nästa runda. Okej. Okay. Så nu slår vi. Och ser om vi träffar någonting. Och träffar vi ingenting så lägger vi bara Winstead Ride. Det var tråkigt. Det var riktigt tråkigt. Jag kan lika gärna anta på den här faktiskt. Det var tråkigt. Inte nog att jag inte kan spela kortet. Det var nog ett kort min morsan inte ville dra. Så. Från vår startan har verkligen inte sakerna. Vi har dratt en Wingsteed Rider. Men förutom det har vi egentligen inte dratt någonting. Men vi har en Divine Verdict som kommer nu. Det är alltid någonting. Forest. Jag vill inte se Time to Feed här. Det där var inte riktigt gott jag heller vill se. Men... Så nu kan jag inte längre attackera med laget som jag hade tänkt. För min morsan kan blocka Daxos med den. En asp på Winstead Rider. Så ja, det här ser sämre och sämre ut. Jag måste använda min Divine Verdict här. Om min morsan låter mig. Om jag slår med Daxos så kan han... Jag skulle ju också bara kunna slå med Daxos men då blockar bara med sin Great Heart. Och ha någon gubbe med power 2 eller mindre så är min Daxos stoppar för gott. Så jag måste topptäcka en Bestow-gubbe så jag kan börja slå. Jag slår Tor bara. Intressant. Okej. Okay. Men hade jag slått med båda så hade ju... Måste man kunna blocka på 2 och det funkar inte. Så Ghostblade Island var nog ett av de bästa topptexten. I övrigt, det här är inte vad min lek vill ska hända. Min leks kurva slutar på 3. Så jag har väldigt många dåliga topics just nu. Där är jag inkluderar länd. Okej, okay, det är inte relevant just nu. Men tänk om jag hade träffat den här med Dax och det hade varit väldigt kul. Frågan är, vill jag använda Divine Verdict här? Jag ser inte riktigt hur... Just nu Daxos kommer inte göra någonting. Han har 2 blockers för den. Två lika än jag kan. Men jag ser inte hur jag får någon glädje av att vänta liksom. Sen måste jag ha en God's Will. Så just nu är vi all in på vår Winstead Ride. En fantastisk topdeck.
attackera och se vad som händer. Ja, hade vi haft någonting som targetade så hade vi kunnat fissla det här. Men det har vi inte, så... Nu får jag, vill jag spela den här ens? Anledningen till att inte spela den är att jag har Chosen by Heliod och Karametra's Favor i min lek. Den kan inte attackera, så det är ingen mening att spela den för att den involverar combat. Anledningen till att spela den vore att den stoppar om min motstånd ska ha någon mer sånt här. Men jag tror att det är mer sannolikt att jag drar någon cantrip-aura än att han gör det. För jag vet att jag har två i min lek. Jag vet inte hur många min motståndare har. Eftersom det inte påverkar combat på något sätt så får den stå hem. Så, Ghostblade Idolon är kort jag vill dra. En väldigt konstig attack, men jag får väl ta två. Det innebär att vi måste ha något stort att följa upp med. Eller så räknar man att den här ska hålla fortet. Vad har min motståndare här, tror jag? Den här kommer trada mot Zed-skåpen i vilket läge jag än gör det, så jag kan lika gärna göra det nu. Så det är Ghostblade Eidolon som skulle kunna göra att det är en dålig attack. Jag tycker inte det gör så mycket, för att jag tradar min gubbe mot ett trick. Han hade kunnat få mig med det tricket i vilket läge som helst ändå. Så. Tradar bort brädet alltså. Har han en... Feral Invocation, möjligen. Så nu får jag vilja spela den här nu. Har saker och ting ändrats? Som det är nu så... Den kan fortfarande attackera igen, men den kan hindra honom från att attackera. Jag tror fortfarande inte att jag vill spela kortet. Den följer med Daxus och säger att om han har en stor kill här nu så kan han i alla fall inte attackera med sin Greatsword, för då kan han ju slå igenom med Daxus. Det var den här rundan när vi träffade ett land med Daxus. Det känns som det avgjorde nästan hela partiet, för att det gjorde att han slapp dra ett dött kort. Och vi slösar en God's Willing. Okej. Det här kortet gör att vi kan ge en gubbe plus ett plus ett. Som jag när jag läser Presence i spel. Okej, så jag har ett litet fint trick jag kan göra här. Jag kan lägga Aspect of Hydro på min Mosas gubbe och slå igenom med Daxus. Frågan är det ett play som verkligen kommer leda någonstans i längden? Det är lite som att dra ett kort om vi träffar en spell. Just nu känns det som Aspect of Hydro inte gör så mycket annat, så att okej, vi kör på det.
Jag älskar roulette. Eller, jag älskar att spela på tipset. Det är lite vad det här är. Få en träff med Dax och se ganska gött. Vad händer nu? Ah, jag gömde hans exiled kort. Oh! Var det hans exiled Ghost with Island? Det är ju så jävla gött. Frågan är, kan jag bestå det kortet? Det kan jag tydligen. Och då behöver jag en månad till. Och jag vill definitivt bestå det kortet. Jag skulle kunna bestå det på morsan, skulle försöka slå igenom en Dax, men jag tror inte att det är ett bra play längre. Morsan har nämligen just nu ingen bra block på Dax, så man... Han kan ju inte blocka den med Nyxbone Wolf, och blocka den med Greathawk så dör ju hans gubbe. Så. Tempel. Det här är en av anledningarna att jag älskar tempel, för de låter dig... Skillnaden när de drar tempel och ett vanligt basic land i det här läget är ju helt astronomiskt. Okej. Okay. Se om jag måste ha trick. Tyvärr har han det. Det är inte bra. Oj, oj, oj. I alla fall en Ghostblade Island. Men det var en riktig blowout det där. Okej, så vad har ändrats nu? Han har ingen bra attack med Nyxbone Wolf. Han skulle kunna slå mig med Greatheart. Och då vill jag ändå inte dubbelblocka, för då förlorar jag båda gubbarna. Så jag tror fortfarande jag passar bara tur. Som vill attackera med Greatheart, för då kan jag slå tillbaka. Oj, intressant. Så jag kan göra min gubbe till en 3-3 double strike. Skulle han då dubbelblocka så dödar jag hans gubbe först, och hans gubbe kan inte slå ihjäl mig, så det funkar. Därför jag gillar Ghost Island också, att kroppen i sig är riktigt vänlig för att lägga bestå saker på. Pegasusen, så får du göra det med båda. Och sen är jag på 6. Vad kan jag dra som gör det bra att spela Spirit of the Labyrinth? Jag kan komma lägen där. Jag tror det är dags att spela den nu. Vad händer med den här nu? Oh, jag vet inte riktigt. Den här hamnade här. Den är fortfarande bestowad. Men... Och sen rippar tyvärr spells. Det är inte bra. Alright. Så om jag slår med den här, så kan vi också dubbelblocka. Vi måste dubbelblocka med Nyxbone Wolf, Nessian Courser. Jag kan bara döda en och sen trade jag mot den. Och medan den här håller ju faktiskt hemma massa gubbar, så jag tror bara jag passar till den. Hosan är bättre på toppdäck än vad jag är tydligen. Nu tar och blockar den. Oj, jag gör den egentligen.
Jag gör inte mycket. Jag kan döda Nyx på en Wolf i något läge. Men... Jag menar, jag blandar in den och sen så om man topdeckar den igen så... Skulle kunna attackera faktiskt och se hur han blockar. Så blockar han med Nyx på en Wolf och Nessian Courser. Så kan jag blanda in den och döda en gubbe. Blockar med Ferrisband Raider som jag antar att han gör. Ja, vi får se. Jag tror jag kan attackera faktiskt. Den här, om man blockar med den så är det ändå en trade som jag inte har något jättemot att göra. För den här kan ta över gamet om... Okej, han tvingar fram den traden. Så han spelade rätt, men... Jag tvingade fram traden, vilket det är ganska ovanligt kort att spela mot om man skulle topdecka något som hanterar. Ännu mer spells. Intressant, han går all in helt plötsligt. Vad nu då? Vad händer om jag bara tar den här skadan och attackerar honom tillbaka? Som jag nämnt tidigare, jag har inte jättemycket emot att bli av med den här, för den hindrar mig från att dra kort. Jag har två topdeck som drar kort, den här drar kort också. Vi kör en block där. Så vi tar bort den potentiell block. Vilket gör att jag kan ha en del. Vilket gör att jag kan attackera min observant med ordeal på. Vi är skyddade mot Feral Invocation för vi har den här. Men han kommer från 1-1. Men vad ska man göra? Skulle kunna döda den här för att slippa ta 3, men jag är okej att ta 8 här faktiskt. Ser man på. Vilken tur att vi tradade bort den. Och se vad som vi kan dra. Saker och ting börjar hända. Det här, mina vänner, kallas att gå all in. Jag har inte behövt spela mitt land, där kommer jag på. Jag tror att jag behöver 2 månader för att lägga den här, men det är bara 1 månad. Frågan är, vill min morsan gå till 1 eller vill han kämpa? Eller har han dratt 3? Morsan
Okej, man går till ett tydligen. Right. Nu. Saker och ting blir bara bättre och bättre. Nu drar vi som kung. Jag tror vi kan slå med den här 6-8. Men måste ha... Utan den här som jag kan döda har han bara 7 power. Så. Även om någon skulle ha någonting så får vi en 2-2 reach. Så. All right, lägg den här sist. Vi har 6 skador att dela ut. Så vi kan döda de här två eller döda den och den. Tror hellre döda dem med högst power för att min morsa skulle ha någonting. Så vi lägger den här 3. Jag vill inte tänka inte spela en Fated Retribution, det är ett rare. Så. Dessutom skulle det lämna oss med en 2-2 som är dödlig i spel. Så. Inte riktigt upplagt att spela runt rare som ändå lämnar oss i en okej situation. Okej, det var ett maraton. En maratonmatch. Ja, Null är bra mot honom, men det är inget. Jag tror att jag förtjust i att splasha. Jag har inte särskilt mycket till cyborg överhuvudtaget. Det är Horizon Scholar som skulle kunna vara rätt god. Får han en bra retraction helix mot honom? Han hade en Loyal Pegasus, ett par markgubbar. Inte jättemycket bestow. Så hellre jag spelar faktiskt en Horizon Scholar. Nu ska vi inte ta in det. En förstärkod det här är... Ja. Kanske varit okej okay, vanlig. Jag gillar, Evasion verkar vara väldigt bra mot honom. Han hade en flygare. Han hade en Nessian Aspox i för sig. Den bästa jag sett. 5 länder inte alls vad vi vill dra. Men det var kort okej, okay, men det här kortet gör absolut ingenting. Jag tror jag tar Mulla. Här har vi en cantrip och ett 6-drop, men jag tror vi måste hålla den här. Och det här kortet hade inte varit bättre som retraction helix med den här handen. Definitivt inte. Right. En 3-2 som vi kan aktivera med hjälp av den här. Inte det värsta vi kunde dött. Kommer vår morsan ha en aggro-start? Tydligen inte. Och jag vill ju givetvis lägga Nylias Presence på en forest så att jag kan ha dubbelvitt till Wingsteed Rider. Eller ha lägga Nylias Presence på landet som du inte vill ha en extra färg av. Ännu mer manafix. Kan bli manaramp med den här faktiskt. Jag lägger den, så lägger jag den på den. Så kan jag lägga den här runda 5. Men frågan är inte om vi... Ja, frågan vi måste ställa oss är, vill vi byta bort den här mot Mosans kille? Vi har en bestow och vi har den här. Så jag är ganska benägen att svaret måste bli nej på den här frågan. Dessutom visar min Mosan mitt. Jag får mig att 2 tricks, så jag tror inte att en block här är bra. Vi behöver ha den här bestowen.
han spelar grönvitt, så att det är väldigt svårt för honom att göra massiv skada på oss från ingenstans. Vore annat om han körde rött. Så att ta lite späken, okej. Så jag har möjlighet att lägga den här på den här nästa runda. Och sen rundan efter det går loss. Och vi kan till och med göra det med ett två dropp. Okej. Savage Surge är ju faktiskt ett kort. Så om jag attackerar först och han lägger Savage Surge, då kan jag göra den här unblockable. Så då timewalkar han oss, men det kostar honom ett kort. Så jag tror jag är okej med det. Jag tror inte han kan göra det playet. Det verkar bizarrt. Mycket riktigt. Men däremot hade jag lagt de här sakerna först, då hade han kunnat göra det playet. Så det är väldigt viktigt vilken ordning man gör. Och jag vill definitivt lägga Karametros Favor på den här, snarare än den här, eftersom han hade faktiskt visat mig Last Breath. Men vi gör det här först för att få lite information. Och vilken man då? Jag tror inte det är relevant just nu, men man vet aldrig. Man ska aldrig underskatta gubbar i Limited. Om inte han har något land där nu, så blir det svårare för honom att attackera. Nu har han ett land, för då hade vi kunnat slå honom tillbaka. Så gubbar gör nästan alltid någonting. Särskilt så här aggressiva format. Okej, det är lite jobbigt. Jag skulle säga att ett play vi kan göra senare, det är om vi ger den här Vigilance, så kan vi attackera med den och tappa den för mana efter att attacken har blivit declared, så kan vi fortfarande göra den blocken. Så låt oss se. Vi har ett par möjligheter. Vi kan spela Horizon Scarlet, använda all vår mana, få två göttiga scrys, och det är ett kort som potentiellt sett håller bort hans två gubbar. Ett annat play är att bestowa Observant på den här, från 5-4. Problemet är att om han har Savage Surge, så blir det lite tungt. Han får en 1-1. Vi får ju för sig en 2-2. Men han plöjer att lägga den på den här, och således inte lägga alla kort i en korg, eller alla ägg i en korg. En 4-4 håller faktiskt tillbaka hans armé ändå. Och på det här sättet kan vi lägga tempel den här runden och scrya. Jag tror det är faktiskt playet jag vill göra. Jag vill ändå inte blocka den här. Just om man har Savage, så kan jag lägga den på den. Jag tänkte inte på det. Men det är inte säkert att han har Savage Surge. Och i så fall så kan han inte lägga den på den här och få en 1-1. Som han inte hade det. Det är nog ett bra kort att behålla. Men kan han inte hantera den här, då har han problem, för det blir svårt för honom att anfalla, och då kommer min unblockable kille göra processen kort. Kort som skulle vara väldigt irriterande just nu vore Raised by Wolves. Skulle vi plötsligt få problem. Nej, kortet är inte jättekul heller, men vi har åtminstone en Divine Verdict och vi blir inte attackerade den här runden. Right.
Så jag kan attackera och lägga Divine Verdict. Problemet blir att om man blockar med alla så slutar det inte så bra för oss. Så att jag tror jag lägger den här och sen nästa runda kan jag ha bara 7 mana. Så då kan jag göra den här unblockable och använda Divine Verdict. Eller så kan jag spela någonting av det som jag kanske scryer till toppen. Eller till botten snarare. Så Horizon Skull var i princip mulldrift. Det här den drog 2 kort. Men jag hade haft 7 mana i runden, men då var jag tvungen att tappa den här och då kan jag inte attackera. Så det är lite... Vad är poängen liksom? Okej. Okay. Ja, det var ju rätt bra just nu. Nu önskar jag att vi hade en bounce. Har vi inte. Ja, då får vi helt enkelt förlita oss på den här. Han anfaller oss i alla fall inte. Är det dags att gå eller in? Men vi kan lägga den på den här. Då blockar han. Vad händer sen? Den kommer den tillbaka direkt. Men då är den inte attackerande eller blockande längre. Så jag kan inte göra plate. Jag lägger ordeal på den. Attackerar. Han blockar. Jag Divine Verdict. Det funkar inte. För hans gubbe kommer inte vara i combat. Så det här är nog... Vi får nog ta och gå all in här. Ja, jag önskar att vi hade haft Sigurds Revenge i leken. Det hade varit helt galet. Men tyvärr har vi inte det. Men intressant att han la den på den. Den kan fortfarande slå igenom min 4-4. Lägger han den på den får han en 1-1. Så vi kan ta 4 för vi är fortfarande inte döda till en vad heter den Glimpse of the Sun God, för om man slår för 4 går ner till 10 så kan han slås för 9, så han behöver Glimpse of the Sun God och någonting mer. Slår med den också sa han ju okej, jag tror vi blockar där för att om han har trick då får vi ju en 2-2, så jag är faktiskt helt okej med det att han har trick. Jag vill inte ta för mycket skada. Aj, lifelink, det var inte bra. Det var inte bra. Ingen direkt kombo med ordealen. All right. Så jag vill inte, jag måste göra en annan block, för annars kan han ha någon ful block här. Jag tror inte han har Savage Surf. Har han inte slått med den också då?
Det är möjligt att han helt enkelt äger mig här. Men, får han göra det då? Nej, som sagt, jag tror inte han hade det. Fatt. Nu vill jag hålla upp i Divine Bird så att inget bizarrt händer. Jag vet att det inte är så effektivt mot den här. Men den kan åtminstone ta bort den från combat. Och det skyddar mig mot exempelvis Nidalias Emissary. Irriterande med allt life gain, men det är inte så mycket vi kan göra åt det. Nästa runda kan vi kanske få dra lite kort. Alltid något, alltid något. Det börjar också bli relevant med klockan. Jag leder med en minut och han har bara få 5 minuter kvar. Så skulle han vinna där måste han ju, vinna sista på 5 minuter. All right. Slår han så tror jag det är dags att använda Divine Verdict. Jag tror inte vi kan sitta och hålla upp en mana i all evighet. Särskilt inte när vi måste använda 3 manor varje runda till den här. Så. Slår man den här så... Vad gör vi nu? Kan han ge oss 6 i skada på något sätt? Ganska otroligt. Jag tror jag vill lägga Divine Verdict först för att se om man har en God's Willing till den här. För har han det så kommer jag få ta mer skada än vad jag tror. Sådär. Men den här attackeraren representerar min motstånd att han har någonting. Fan, så är han ju död till mina gubbar. Vad kan han ha? Han kan ha Savage Surge som han i så fall har toppdäckat. För det finns ju inte en chans att han inte la den förra runden. Så som sagt, jag börjar med Divine Verdict här. Se om det här funkar. Jag tror det kommer funka. Men... Kan han ge mig 6 i skada? Nej. Jag kan inte tro det. Kan ha en till lifelink. Pump. Okej, okay, så vad jag vill göra nu är att jag vill attackera först och se om ordealen går av. Och sen kan jag aktivera den här. Och jag tror jag vill gå för vinsten här, för jag har ett par shumpblockar om det här inte skulle funka. Se vad jag drar först. Kan jag också dra pump. Right. Tror jag vi vill aktivera han så att vi kan lägga 2. Både Wingsty Rider och Hopeful Idol som en kympel. Intressant play. Ja. Då hellre jag lägger Spirit of Labyrinth för det hindrar honom från att dra någon cantrip power exempelvis. Jag känner att jag borde ha tillräckligt med försvar. Man vet, han kan fortfarande ha en glimpse of the sun guard. Ja, det kokte jag ingenting. Okej. Okay. Vi syns runda 2.